Hej! Tiden börjar bli knapp och här är en uppdatering om vad som är på gång när det gäller EUs nya direktiv om upphovsrätt. Och som du förmodligen redan vet så är det framförallt två punkter som är särskilt kontroversiella. Dels artikel 11, den så kallade länkskatten, och artikel 13, uppladdningsfiltret, som kommer att övervaka, granska, analysera och censurera allt material som alla användare lägger upp. Det måste naturligtvis stoppas, men som sagt, tiden är knapp. På fredagen då är det möte med EUs ministerråd och då ska man klubba den senaste positionen. Och där är Sverige lätt avvaktande till länkskatten och lätt positivt till uppladdningsfiltret. Det vore ju bra om det han ändras innan dess. Nåväl. Sen blir det helg. Och lördag den 19 januari kommer det att vara demonstrationer över hela Europa mot artikel 11 och 13. På sina håll tror jag att de kan bli rätt stora. På andra ställen så blir det kanske mindre saker, men det är värt ett försök i alla fall. I Sverige så kommer det att hållas demonstrationer på Götaplatsen i Göteborg och på Sergels torg i Stockholm. Och det är alltså lördag den 19 januari klockan 14. Sedan på måndag den 21 januari, då är det alltså dags för den sista trialogen, den sista förhandlingsrundan mellan EUs institutioner i Bryssel. Och det finns än så länge ingenting som tyder på att artikel 11 eller 13 kommer att tas bort. Vi måste helt enkelt öka trycket. För om det inte lyckas, då blir nästa steg, och det absolut sista steget, att försöka stoppa hela EUs upphovsrättsdirektiv i plenum i Europaparlamentet. Och det kommer i så fall att vara en gigantisk uppgift. Så kan vi stoppa artikel 11 och 13 nu så är det bra. Annars får vi förbereda oss på en stor fight. Men gör vad du kan. Fortsätt motståndet, sprid ordet och ställ gärna upp på demonstrationerna nu till helgen. Tack för uppmärksamheten. Thank you.